Nej, nu glömde jag ju halsduken. Jag... Kan inte ni beställa något åt mig? Du glömde visst den här. Jag skulle precis. Tack. Varsågod. Den här kursen, jag har verkligen lärt mig jättemycket. Jag med. Jag kan inte fatta att det bara är en gång kvar. Kommer du ha fler kurser? Nej, jag tror det var ett misstag att jag flyttade hem igen efter alla dessa år. Allt är förändrat, jag är förändrad. Jag hör inte hemma här. Förlåt. Jag är gift. Förlåt. Där står jag. Nej. Med ungar och liksom allting. Nej. Som ska tas om hand. Och, kolla här, en 12. Pia berättar om sin skilsmässa. Ja. Men har du träffat någon? Nej, jag är klar med det. Ja, man har så mycket passion och slut.